Då var det Gretchen här för HBTQ-festivalen. Och här står jag med min allra närmsta och bästa vän Loreen. Hej Loreen! Hej! Hur är det? Det är bra. Ja, du har precis uppträtt. Ja, just det. För massor av människor. Ja, gud. Hur var det? Helt fantastiskt. Ja. Och varmt. Ja. Vad tänkte jag? Jag bär svart. Ja. Fjädrar. Mycket ska man ha. Annars går det. Ja, jag menar det. Du har varit med Melodifestivalen har jag hört. Ja, just det. Ja. HBTQ-festival, Melodifestival. Båda två. Helt underbart. Ditt bästa Gretchen minne. Right now. Ja. We're living in the present. Living in the present. Ja, så vi du. Så det var allt ifrån Gretchen och HBTQ-festivalen och Loreen.